Inlägg på sociala medier. Bortgång. Linda skriver ett inlägg på sociala medier. Vad berättar hon? Nu har vår Shabo fått somna in. 15 fina år fick han. Och det är ju inte illa för en jycke. Men saknaden är stor. Det kommer nog att dröja innan vi skaffar oss en ny vovve. Men om det är någon som behöver hundvakt någon gång så ställer vi gärna upp. Vänner och bekanta skriver till Linda och kommenterar hennes inlägg. Beklagar sorgen. Tack. Men så tråkigt att höra. Shabo som var så fin. Tack snälla farmor. Jag vet hur mycket Shabo älskade dig och dina köttbullar. Åh, så sorgligt. Jag lider med er. Säg till om det är något jag kan göra för er. Vad gulligt av dig. Tack. Vi är så ledsna för er skull. Om ni känner för att umgås med en liten hund en vecka i augusti, så är både vi och Stella så tacksamma. Det är inte omöjligt. Vi hörs!